till BN, alltså de tog precis över sin bas helt. Det är ganska kul att vi kan blocka dem på det. Bara shut them down. Ja, jo. Look lively! Enemy shock trooper! Moving! Enemy scout! We have a close object. Look there! Scout! Väldigt mycket folk här. Nej, jag har airburst mårtar.